Hej, jag heter Martina Haag och jag har skrivit en bok som heter Från och med nu. Från och med nu är en väldigt rolig och sorglig sommarläsningsbok. Passar perfekt för hängmattan eller på resande fot. Den handlar om Malin och Tanja, två tjejer som lär känna varandra på en fest och gör en pakt. Nu ska vi leva livet fullt ut. Och gör en lista på sånt de alltid har drömt om men aldrig vågat göra. Och tillsammans ska de hjälpa varandra att uppfylla den här listan. På listan så finns det bland annat bli räddad av en skicklig brandman, ha 10-kant. Det verkar läskigt. Eller skjutas upp i rymden. Från och med nu, snart i din bokhylla.